Ja, nu stannar vi vid Johnny här. Johnny, hur länge har du snittat vid byggt motorcyklar? Det är 3 år. Köper du ordentliga motorcyklar, en handel eller bygger du där pura själva? Den förra till den som vi såg här, det är en amerikansk choppare som jag tycker sånt där och så sätter jag en vanlig Harley-ramme. Och ja, så sny och annat till rätt räkna fantasi. Den sätten jag har här till Marla minne ett budgetset som jag har köpt från Ritter och så har jag haft några delar liknande som jag sniger ut till cyklarna. Är det ren aho eller är det något som faktiskt i kvantitet eller arbete? Nej, det är bara en ren hobby. Är det fler färger som är att göra det samma som du gör? Ja, jag vet om man är 5 som gör det och kan gå med sig kvar en chattlare. Det är så spännande till en sån mässa. Till akkurat det. Och kvar första inspiration till att det bygga såna motorcyklar? Ja, nu är jag så inte i garagen till Sofo som smådronker så det är nog här det mesta kommer från. Tack för pratet. Ja, det gör det.